Novo Nordisk som har kommit med rapport tappar på börsen trots höjd prognos. Detta och mycket annat ska vi prata om i dagens börsfrukost. Häng med! God morgon! Det är augusti den 5:e och vi har lite rapporter som har trillat in och vi har gäster i studion. Vi har Johan Junérus från SB1 Markets här på besök och vi har Peter Hedlund från EFN. God morgon. Välkomna. Ja, jag tänkte vi kanske skulle börja direkt med Novo Nordisk som jag trodde först skulle släppa rapport idag men som släppte rapport igår kväll i USA. Ja, och det var ju en överraskande positiv rapport. Nästan som man hade kunnat tänka sig att företaget hade gjort en omvänd vinstvarning då. Man slog förväntningsbilden på topline med 10% och på vinstnivå med 15%. Och det är väldigt mycket fokus på viktminskning och det har ju varit en längre tid. Man håller på med sin pillerlansering då, Wegovy pillerform. Och man tampas naturligtvis med huvudkonkurrenten Eli Lilly. Men i den här rapporten så var det framförallt diabetessidan som överraskar positivt då. Och det kan man ju då tycka att det är lite mindre värdedrivande än den väldigt heta området på viktminskning då. Som en marknad som fortfarande är i sin linda trots att den är väldigt betydande. Eller linda kanske att ta i, men den är i alla fall i en stark tillväxtfas. Medan diabetesmarknaden är ju lite mer mogen då. Men kursreaktionen gör det ju lite mer tillspetsat. För man hör ju dessutom helårsprognosen då, både golvet och taket och dessutom snävar man in intervallet vilket borde tyda på att man är mer konfident då, över utsikterna. Så att det tas emot negativt är anmärkningsvärt. Ja, för aktien var ner då innan öppning här i Danmark. Alltså även vi tittade, för de släppte rapporten i USA. Hur kommer det sig att de släppte rapporten tidigare än de hade sagt? Man har gjort det även några tillfällen. Kanske för att man vill skapa mer tid för aktörerna och sätta sig in i rapporten. Ja. Man kan ju notera också att Eli Lilly rapporterar samma dag så man kanske vill undvika stök där. Men ja, det är lite anmärkningsvärt. Man hade ju nästan kunnat gjort en omvänd vinstvarning här. Ja. Och släppt betydligt tidigare. Jag tänker att vi ska prata mer om läkemedelsbolagen. Det har ju skett saker både i Astra och vi har som sagt Eli Lilly och vi har Sobi och prata mer om det efter börsens öppning. Men jag tänkte vända mig till dig Peter kring ett bolag som också har kommit med rapport. Coffee Stain. Hur var den? Ja, men jag tycker den är ganska bra. Det här är ett bolag som har pressats en avknoppning från Embracer. De gör ju indie-spel egentligen, lite mindre spel, lite mindre budget, inte de här storslagna produktionerna. Och här växer man ändå ungefär 40% i organiska termer. Sekventiellt en liten nedgång, men det är också färre som spelar dataspel under sommarmånaderna. De har brutit räkenskapsår, så det är april till juni man redovisar nu då. Men stärker också marginalen och då pratar vi så att säga cash ebit. Vanlig ebit belastas av nedskrivna på immateriella icke kassaflödespåverkande poster så att cash ebit är mer rättvisande. Och operativa kassaflöde var än starkare än just cash ebit här som var 38% nu. Ja. Så att det här är både att ha en värdering på under 10 gånger exklusive kassan. Om man har en kassa på runt 700 miljoner, ett börsvärde på knappt 4 miljarder. Om man ska göra återköp, utdelningar, så det börjar se väldigt billigt ut. Om än så att säga, man säger att tillväxten är ganska stagnerande eller står still. Så det vill ju till att man också lyckas med några spelsläpp här. I det här kvartalet så släppte de ett spel och det var väl ingen succé, Rogue Core. Okay. Ja. Men man har nya släpp här. Valheim som tidigare har varit i Early Access kommer nu ut i sin 1.0-version och sen kommer den portera till PlayStation och andra konsoler. Så att det är så pass billigt här så att bara man kan växa lite framöver med nya spelsläpp så tror jag det här blir bra. Bra, vi har ganska snart en börsöppning. Jag tänkte bara snabbt vi skulle gå igenom något bolag. SpaceX har kommit med rapport och den föll i efterhanden. Det var väl Starlink växte inte lika snabbt som väntat. De hade 12 miljoner abonnenter mot väntade 12,9. Däremot så säger Elon Musk att det inte är omöjligt att Starlink inom 10 år kan stå för huvuddelen av all världens internet. Han ser också att bolaget kan nå 1 biljon i årlig omsättning 2030, vilket är lite tidigare, man tidigare sagt 2031. Och i år så ska man kunna nå 100 miljarder på årsbasis i omsättning. Han sa väl också att datacenters redan kommer nästa år och så här. Så att det är mycket att ta in för investerarna, men aktien var då ner nästan 7% i efterhanden. De var dock upp 9% innan rapporten kom.
AMD har också kommit, de föll också med efter sin rapport, trots att den var bättre på alla punkter egentligen. Datacenters omsättning steg med 107% och guidningen framåt var bättre. Men det är fortfarande stark konkurrens med Nvidia och tydligen har Elon Musk gått ut och sagt att man ska satsa på Nvidias chip för hela deras AI-utbyggnad. Sen bara snabbt nämna Spotify som har kommit. Den var ner, den var också lite sämre på de flesta punkterna. Men aktien repade sig faktiskt en del under handeln igår. Nu har börsen öppnat och det är faktiskt upp igen. Jag vet inte hur många dagar i rad vi har haft uppåt på index nu, men det är upp 0,6% på det bredare index. Novo Nordisk ser ut då att ha tappat 2% här ungefär i handeln. Jag vet inte hur mycket det var ner i USA. 6% och sen hämtar den sig 1% i efterhand. Ja. Så det är ett lindrigare mottagande här på hemmaplan. Coffee Stain ser faktiskt ut att öppna ner 5%. Nelly, ska vi också säga, har då meddelat att deras vd kommer avgå. Hon ska sitta kvar tills i februari. Men hon ska avgå till något annat uppdrag och den aktien tappar 4%. Sen har det varit en placing i Verisure. Man har placerat 20 miljoner aktier från en av storägarna med 7% rabatt. Så den är ungefär ner lika mycket som rabatten, 7%. Ska vi se, AstraZeneca är ner 0,6%. Novo Nordisk är inte så farligt som man skulle kunna befarat, ner någon procent. Ja, och det kan ju finnas anledning att ta upp det här som avviker lite grann i kvartalet då, om man ska försöka göra någon sorts baklängesanalys då. Och där kan man notera att man gör justeringar för provisions, och det har att göra med att man i USA säljer till vissa grupper som är mera skyddsvärda då, och det gör de här typerna av bolagen, och där är rabatterna, där finns det rabatter på rabatter så att säga. Så det justerar man för. Sen finns det att man justerar för olika prisrabatter som är normal business då, och det gör alla de här bolagen, för man måste ju utgå från en viss rabatt och sen ser man hur verkligheten ter sig. Och där har man en positiv effekt på 2 miljarder danska, och den reflekterar ju att rabatterna inte blev så blodiga som man trodde då. Så den är ju egentligen positiv. Men även om man backar ur den effekten, om man ser den av lägre kvalitet, så slår ju man kraftigt, för den är 0,7% på topline, förklarar en tredjedel av diabetesavvikelsen och gör att man är bang online då på viktminskning. Sen betalar man lite extra på bruttomarginalen, för den var ju låg i kvartalet, men det har att göra med att man har betalat garantier för att få leveranser tidigare. Och det är ju egentligen en engångseffekt som man inte justerar för man betalar ju inte alltid garantier som man inte lever upp till. Man hade ju problem med supply tidigare. Så backar man ur den så är ju dessutom bruttomarginalen bättre än väntat. Ja. Så att vi får se hur det här landar. Men stora bilden då? De har ju tagit ledningen nu på pillermarknaden med ligger efter injicerbart. Kan man utläsa hur marknadsandelarna skiftade i det här kvartalet? Ja, och där finns det ju, där får vi ju säkert mer information inför kolet och sådär. Och så finns det ju viss information från föreskrivningsdata då. Men även här har man ju använt framgångarna på pillersidan. Man har ju samma branding på Wegovy som injicerbar viktminskning. Så att, och har ju också en annan prisstrategi, och man lanserar då Wegovy injicerbar i högre dos. Så man har ju tajtat till Lillys försprång som redan finns där, och det avspeglar sig också i föreskrivningen, så att man har en mindre motvind i alla fall, och vi får se om man kan vända det till ännu mindre och kanske till och med medvind så småningom. Jag tyckte det var någon företrädare för bolagen som var ute igår för mig och pratade om kanske nya förvärv, nya terapiområden och sånt där. Är det någonting som marknaden förväntar sig, att man ska liksom bredda sin portfölj, eller räcker det med att vara så fokuserad som man är idag? Det är farligt att gå in på områden som är helt nya på alla möjliga sätt då, som inte finns naturliga kopplingar på. Men ett område som är väldigt stort som det finns naturliga kopplingar på är ju hjärt- och kärlrisker då. Och där har man ju redan en label, alltså föreskrivningslabel inom semaglutide då, för att många i diabetes och viktminskning, om man har kommit längre i det kliniska förloppet, så har man en ökad hjärt- och kärlrisk då, och där har man redan produkter som har en positiv effekt då. Så det är ett naturligt område, och här har man satsat och inte lyckats i 2 omgångar kan man säga då, senast nu då här om veckan. Så att här kommer man säkert fortsätta söka samarbeten och kanske göra förvärv, så det förefaller helt naturligt. Ja.
Är det någonting som marknaden skulle säga är rädd för, att man liksom börjar använda kassan till någonting helt liksom vansinnigt och betala för höga priser? Eller någonting som marknaden skulle vilja se, att man verkligen vågar sätta ner foten och liksom investera tungt i andra närliggande terapier? Man verkar ju göra kraftfulla men ändå rimliga investeringar där. Framförallt så när man väl köper in rättigheter så lägger man ett program själva då. Som ett område inom viktminskning är en bra illustration då, där man gjorde en nedskrivning i det här kvartalet. Där köpte man in en produkt för 1 miljard och sen gjorde man investeringar, så att nu gör man en nedskrivning på 4 miljarder. Så att man liksom köper in och sen investerar man och testar då. Ja. Apropå den här SEV-studien, de följer 10% nästan inför rapport efter att man visade att de inte nådde endpoints i den. Var det en överreaktion eller vad skulle du säga? Ja, fundamentalt var det absolut en överreaktion. Men sen ska man ha respekt för att man misslyckas i en strategisk viktig satsning. Så att det är befogat med en större reaktion än rent fundamentalt. Men om man tittar på rent storhet fundamentalt så är det absolut en överreaktion. Men det är ju viktigt för dem att lyckas i det här området så småningom. Och i och med att de redan är där delvis, så är det ett naturligt område att satsa inom. Mm. Hur står den sig i pipeline skulle du säga? Eller finns det en liten farhåga att pipeline är för svag framåt? Den är rätt så bred, men man tar ju en viss risk. Det gör man ju alltid då. Speciellt när man börjar kombinera olika nya preparat eller aktiva substanser då. Men här satsar man ju mycket på Amylin, vilket ju är en skillnad mot Eli Lilly då. Och här har man ju redan viss data. Det är mycket som tyder på att Eli Lillys är mer kraftfullt, men det kan finnas fördelar med Amylin som tolerans och sådär och långsiktig användning. Så att man går lite olika vägar här. Vi kan inte låta bli att prata också AstraZeneca och vad som händer här med det här ska vi säga, ryktet om eventuellt ett samgående med Bristol Myers Squibb. Vad är status just nu? Har det kommit fram något mer? Nej, men status är ju rimligtvis, det är ju ingen, vad säger man, rök utan eld. Eld utan rök. Ja, oavsett. Så man får utgå ifrån att det ligger någonting i det här. Och i industrin så ser man ju en tydlig tendens mot att man utvärderar olika typer av samarbeten. Man köper in rättigheter, man gör olika kombinationer. Och här har vi 2 bolag som är starka inom cancer inte minst, men också en betydande närvaro inom just hjärt- och kärlrisker då. Och så att det finns naturliga beröringspunkter, och man har inte något samarbete riktigt sedan man skilde sig åt inom diabeten med Farxiga då, som blev en stor framgång för AstraZeneca. Så man har säkert diskussioner om vissa samverkan, och sen kan ju de tänkas ha lyft till att handla om någonting mer, och sen har det läckt. För det var det jag tolkade dig på dina tidigare uttalanden, att du tror snarare att det är ett ganska ordentligt samarbete som det här handlar om, och kanske inte direkt sammanslagning av hela bolagen. Ja, en sammanslagning och förvärv av det som ryktas om skulle vara väldigt förvånande, för att den typen av transaktioner som drivs av kostnadsbesparingar och att man får ökat kommersiell tryck, liksom. Synergier på kostnadssidan och försäljningssidan. Det såg man ju mycket av på 90-talet och 00-talet och en del 10-talet. Vi kommer ihåg när Pfizer försökte köpa AstraZeneca exempelvis. Det var en av de sista försöken då. Senare tid så är det mer strategiskt samarbete. Man köper in rättigheter och man gör mera begränsade förvärv som fortfarande kan vara rätt stora, men som handlar om att stärka om ett område eller kanske till och med skapa delvis ett nytt område. Som exempelvis när AstraZeneca köpte Alexion då. Mm. Ja, man hoppas att man får lite mer information, för nu känns det som att marknaden verkligen famlar i mörkret och vet inte riktigt, och det är en ganska kraftig nedgång för AstraZenecas aktieägare. Ja, att det har kommit ut några nyheter egentligen. Nej, och det är ju ett väldigt tydligt tecken då, om det mot förmodan skulle vara så att man verkligen har seriösa diskussioner om en sån transaktion. Och varför skulle man kunna tänkas ha det då? Ja, men då kommer man in lite på scenarier och kanske till och med lite konspiratoriskt. Men om det skulle finnas exempelvis en väldigt starkt värde i att ta sig till USA då, och kanske till och med flytta på huvudkvarteret då till USA, så skulle det kunna vara en sån anledning då. Ja. Regulatoriska hinder då? Kan en sån här affär egentligen gå igenom? USA är väl lite mer vänliga med Trump-administrationen, men Europa och Storbritannien är väl kanske lite... Ja, det blir också lite spekulativt, men han är ju stark närvaro inom cancer, även om Bristol Myers Squibb
då står inför väldigt stora patentutgångar. Över hälften av deras försäljning är ju riskutsatt. Så de är just väldigt stor kontrast på de här två bolagen. Men frågan är absolut relevant och alldeles oavsett om förändringar i steg 2 skulle ske på grund av regulatoriska anledningar så skulle de säkert ske affärsmässigt också. För då skulle man se över strukturen och liksom skapa ett starka kluster som är lite mer tidsenligt än att göra en väldigt komplex stor entitet. Då. Mm. Sen tänkte jag vi skulle bara avslutningsvis nämna det här vd-bytet på Sobi. Fick ganska stor effekt på aktiekursen. Lite större än vad jag brukar se när en vd lämnar så där som ändå. Han har varit ledig ganska länge. Vad tror du det beror på? Ja, det är väl lite smickrande för vdn i fråga får man väl utgå ifrån. Men jag håller alldeles med och man skulle kunna, det är nästan en reaktion som om bolaget skulle vara väldigt mycket mindre än vad det är. Sobi var i en bra situation även när Gildo tillträdde då för drygt 10 år sedan. Sobi har gjort ett väldigt bra jobb under hans ledarskap och bolaget är nu en global spelare av betydelse inom särläkemedelsområdet som är väldigt attraktivt. Så att rimligtvis har bolaget med sin starka ägare en väldigt bra utgångsläge att hitta en kapabel ny vd då. Ja. Jag tror till och med att han var ute själv och försökte tona ner hans roll och sa att det finns duktiga personer här på plats. Så att jag tror själv han nästan reagerade över hur stark aktiekursreaktionen blev. Man känner väl rimligtvis ett visst ansvarstagande. Han har ju varit en stor del i det stora steget som Sobi har tagit då. Ja, vi kan kika bara på kurserna. Novo Nordisk är ner 4% nu. Coffee Stain har repat sig lite ner bara 1,5%. Nelly är ner 4% och börsen är upp 0,6%. Sen har vi då Eli Lilly som vi ser fram emot komma med rapport och får vi se vad som händer i AstraZeneca och var vi slutar här i Novo Nordisk. Tack för att ni var med. Tack. Och tack för att ni har tittat så ses vi till Börslunch 11.45 förhoppningsvis. Tack! Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu! Det här var en produktion från EFN. Tillfällig ansvarig utgivare Erik Emanuelsson.